Hejsan och välkomna till Jojes mat. I det här avsnittet tänkte jag göra min egna äppelmos. Med en liten twist. Jag har nämligen i chili flakes, lite björnbär, bara för att få den här lilla häftiga röda färgen, och en gnutta vaniljpulver. Så följ mig, så här gör vi! Det du behöver är 1 kilo äpplen. Jag använder mig av den här mackapären, men har du inte sån lyx så är det noga med att hacka den i små bitar och sedan ha i den i bitar. Sedan tog jag, för att få lite färg, 56 stycken björnbär. Och jag gillar när jag har skalen med, för det ger också lite mer färg. Efter att ha hackat äpplena och tagit bort innanmätet så har du i 5 deciliter vatten. Nu ska du låta det här koka. Jag kokar i ungefär 15-20 minuter. Du ska alltså koka tills du känner att äpplena börjar bli väldigt mjuka eller faller isär. När du har låtit det koka ska du ha i rörsocker. Du ska ha i 1,5 deciliter. Sen ska du ha i 1 tesked chiliflingor och en gnutta vaniljpulver. Låt det nu stå på låg värme och rör runt så sockret inte bränns på cirka 10 minuter. Och då var det klart! Ja, det har varit ju superenkelt och så gott. Så här ser det ut. Och jag älskar den här röda färgen som den får av just björnbären, men även av skal från äpplena. Då är det bara att testa. Nu har jag bara en sån här stor slev här, men jag hoppas det går bra. Mm. Det är så gott. Och jag gillar den här lite bitiga konsistensen. Du kan ju mixa ner det här och få det riktigt mer mosaktigt om du vill. Men det är supergott med chiliflexen, för du känner också den här lite hettan där bara. Så, om du tyckte om den här videon, glöm inte att gilla eller prenumerera om du vill se mer videos. Tack så mycket!